Välkommen till ett avsnitt av min Tufast Aerox. Och nu mår jag mycket bättre. Jag har fått tillbaka rösten till 99% ungefär. Fortfarande lite harklig, snorig, nyser och allt det där. Men sagt, jag tappade ju rösten förra veckan, så jag fick avsluta avsnittet med bara ren text. För jag kraxade bara. Det var jättejobbigt att prata. Mina kollegor kan intyga det. De trodde jag var i målbrottet. Ja. Skitsamma. I det här avsnittet, nu avslutar vi pipan. Den ska bli klar så att jag kan avsluta just det miniprojektet i det här projektet. Jag ska fixa förgasaren, svarva en liten hylsa så att den får plats. Och sen börjar det närma sig uppstart faktiskt. Jag behöver justera tändningen lite, för den har jag bara satt på lite provisoriskt. Och så fylla på med lite kylarvätska. Tankar behöver jag inte göra, för jag tror att det är nästan full tank. Dock med 95-oktanig bränsle. Jag måste nog köra 98 oktan i den här cylindern. Men det funkar med 95 bara för att starta upp den. För jag ska ju inte köra hårt nu, så det behöver inte ha 98 oktan. Och sen vet jag inte mer. Vi får se om det blir start det här avsnittet. Eller om det blir start till nästa avsnitt. Men ja, jag hoppas ni vill kolla hela avsnittet och inte spola för mycket. Då syftar jag på dig, Jocke. Jag vet att du gillar att spola hälften av mina avsnitt. Så fyr på dig som gör det. Men ja, vi sätter igång. Vi ska inte prata för mycket, så nu kör vi.
Gummi upphängt. Förhoppningsvis så blir det bra. Vart inte riktigt helt nöjd med hylsor. De vart lite för tunna. Sen var det svårt att svetsa här under som det är så jävla trångt. Så att där har jag inte svetsat. Jag vågar inte ge mig på det för då kommer jag bränna sönder hela skiten. Vi får se om det här håller. Den här skruven har varit lite för kort. Ska se om jag hittar någon som är längre. Gängen är väldigt långt in på Minarelli. På just det fästet. Men annars så passar det väldigt bra. Kom på att jag glömt att göra en grej. Fäste för avgastempmätaren. Får försöka trolla dit något sen. Hoppas det inte blir för stumt nu. Det här är faktiskt gummibustningar från en saxmotor. Känns stabilt. Frågan är om det är för stumt. Det märker vi om röret spricker. Ja, ska vi ta och packa dämparen nu då? Så jag får lite ljuddämparull i den.
Då är pipan till 99,9% klar. Jag har ju en grej. Jag glömde ju den här avgastemperaturmätaren. Så jag måste sätta dit en nippel här. Men det gör jag inte nu för jag vill starta den först. Sen får vi göra en grej där. Men så blev det i alla fall. Ser ju faktiskt jävligt bra ut. Återigen, tack till er som sponsrade pengar. Så jag skulle kunna köpa gastuben där. Tack så jävla mycket. Det är tack vare er som att jag kunde tigsvetsa den här. Och det är inte det snyggaste fogarna, men det är bättre än Migmag. Och så här blev ju gummiupphängningen. Jag tror att det kanske blir lite för styvt. Vet jag aldrig. Plus att man sitter ju fast här utan rörlig stos, så att det är ju lite, vad säger man, stumt. Men vi får se om röret spricker eller inte. För om det spricker, ja, det är bara svetsa igen det. Och det var en av er som tips om att använda den här. Jag använder den här på gafflarna, på bruksaroxen. Använder på ljuddämparen också. Och ja, jag gjorde det. Vart faktiskt jävligt mycket bättre, mycket snyggare. Och med Too Fast-märket ser det faktiskt ut som ett Too Fast-rör, eller hur? Men det är made by Rexy, vad ska man säga? Så nästan var snygg med något metallemblem här. Som Stage 6 som Malossi har. Det kan stå typ Rexy. Ja, strunt samma. Så här ser det ut i alla fall. Tar vi ut en helhetsbild här då. Får se hur det ser ut. Det ser faktiskt maffigt ut. Och det är faktiskt en som frågar mig på Instagram, tror jag, om jag ska ha höjningssats på den. För det hade jag faktiskt förut. Men jag vill inte ha det. Dels för att jag tycker inte det är så snyggt med att man höjer den. Plus att styrvinkeln fram ändras ju. När man höjer, då blir det en annan vinkel på styrvinkeln. Och den blir mycket nervigare i högre hastigheter. Så att nu när den är originalhöjd så får det bättre styrvinkel för högre hastigheter. Så att jag behåller originalhöjden så länge. Det borde inte vara något större problem. Så nej, ingen höjningssats. Nu till förgasaren. Så vi kan närma oss den här starten som alla har väntat på. Det här är ju en 36 mm förgasare. Och den ska jag inte använda längre. Utan jag ska använda, jag tror den där 30 mm förgasare. Den här har jag faktiskt, den har jag haft på min, min gamla Parma-kit sända. Det är nu en 88 kubik Speed Racing. Jag har lånat förgasaren från den. Och den har stått i typ 2 år utan att användas. Så att ni kan ju se avlagringarna av bensinen och olja.
Så att det där måste jag rengöra ordentligt. Men det är den här jag ska använda. Och den passar inte alls insuget. Det är trångt. Se. Den klappar satan. Så det jag faktiskt tänkte göra. Jag sarvar till en aluminiumhylsa. Och trär på den här. Så att halsens diameter blir lite större. Så att den passar där i. Och jag har faktiskt gjort så på min RD125. När jag köpte en Polini, jag tror det är 34 mm. Insuget var större än förgasaren så att jag sarvar till. Och det funkar faktiskt jävligt bra, så det ska funka på den här också. Så det är bara att gå till svarven och fortsätta svarva lite. Så jag tror jag ska ha rätt svarvämne. Perfekt. Det här borde bli bra. Slänger vi in den här. Så där då, nu gick han från 34 till 40 ungefär. Och lite flänstätning för det ska vara tätt. Låsskruv för att om när du ska vibrera bort så hoppar det inte bort. Och det var ju väldigt tight passning som ni såg för knacka ner ordentligt. Men det här kommer fungera suveränt. Så nu ska vi ge den här en ordentlig rengöring. Sen kan vi montera på den. Jag ska låta det här härda också, men jag ska inte starta den nu så jag kommer hinna härda innan jag startar den.
Ja, good shit. Han sprack. Det är någonting som inte ligger som det ska. Jag hade varit med om det förut. Konstigt att den sprack. Ja, jag har ju en till. Så, dock svart. Ja. Men. Och drygt. Jag har ingen powerjet. Då är den där i vägen. Ska se om jag har någon mer flottörskålar som inte har den där nippen. För den här saknar du det. Ja, ska se. Tog och slipade ur där så att nippen fick sitta kvar. Det funkar. Och jag tror jag hittar varför den sprack. Jag använde skruvar med... Sen fick den ha fokus. Där. Jag använde skruvar som var med fet skalle. Så han tryckte mot kanten och drog ut den. Där får en lite bättre bild där. Lite skitigt på linsen. Som sagt, den gick emot och sen tryckte han ut den och bände av han. Ett misstag av mig helt enkelt. Så hoppas ni lär er, var mitt misstag. Inte använda för stora huvuden. Den ska jag föra över också. En sak jag måste berätta till er angående chock. Jag har varit med om det många gånger att ni klagar på att förgasaren, motorn går fett oavsett vad ni gör. Och då frågar jag oftast, är chocken stängd? Och då får jag ibland som svar, jag har ingen chock. Där har ni ett problem. Utan chock så chockar den hela tiden. För ni ser den här gummi. Den täpper till ett hål där i botten. Och när den här är i sitt nedersta läge, då stänger den ventilen. Och då kan den inte suga upp något extra bränsle här. Är chocken helt borta så här, så suger den extra bränsle hela tiden. Även om ni inte har någon chockar. Även om du sätter den bara en skruv här uppe, så måste den täppa till kanalen här. Så jag säger det nu, så förhoppningsvis så slipper jag få de frågorna i framtiden. Jag kommer få det, men förhoppningsvis lite mer sällan. Chocken måste sitta där. Har du ingen chock, köp en och montera. Chocken är ju till för att underlätta kallstart. Vet, när motorn är kall vill den ha mer bränsle. Och sen när den blir varm, då vill den ha mindre bränsle. Och då kan man stänga av chocken. Den är till för att underlätta kallstarter. Så då har jag fått det sagt i alla fall. Och då var det tvärslut på det avsnittet. Och varför jag håller i avgasröret, det är för att jag vill ha en bra bild till thumbnailen. Så att det är det här ni kommer se innan jag klickar in på den här videon. Och ja, avgasröret är nu klart. Det tog 4-5 avsnitt inklusive ljuddämparen. Och det var nog kul att visa er hur mycket jobb det är att bygga en pipa. Det är inget man gör på, man kan väl göra på en helg med, men då får man jobba så 48 timmar. Men som sagt, det är lite avancerat det här. Och det är många som faktiskt frågat om man kan göra avgasrör till er nu. Men det kommer kosta många tusen lappar om jag ska göra åt er.
För gasen kostar jättemycket. Plåten är nästan billigast. Men det jobbigaste är alltid. Det tar flera timmar att bygga en sån här. Det är inget man knoppar ihop en kväll. Så tyvärr, jag gör inte avgasstöd till andra utan bara till mig själv. Och ja, vill jag att jag ska göra åt er, då snackar vi 6-7 tusen spänn om det inte ens det. Och då kan jag inte ens garantera att det funkar bra på era hojar. Men nu har jag fått det sagt. Och nästa avsnitt av Too Fasten, då ska den banne med startas. Och jag skulle ljuga om jag säger att jag inte var nervös. För som sagt, det är alltid när det är en helt nyrenoverad motor man ska starta första gången. Och nu har jag väl snickrat ihop vevaxeln själv. Och har jag fuckat upp det någonstans, ja då kommer det fucka upp hela skiten. Så jag hoppas jag inte har fuckat upp det, så att det blir bra i alla fall. Som sagt, jag är nervös, men det blir nog bra i slutändan. Och nästa fredag, bruksar också igen. Så följ mig på Patreon, köp mina merch. Det är ingen som har gjort hittills nu, är de så jävla fula? Ge lite konstruktiv kritik, vad vill ni se, vad vill ni inte se när det gäller mina merch? Så kanske jag kan designa något så att ni kan köpa. Och annars, följ mig på Instagram. Och tack för att ni kollar på avsnittet. Så syns vi till nästa fredag. Ha det så bra.